Det är ju lastbilen som är här, är det ju 8 pers nästan. Så. Jag har bilen precis här. Där är det folk, nu är det folk där. Rakt framför oss! Där, framför dig! Sen de kommer bakom dig nu, från stråket du kommer från. Till höger om bilen, med nosens riktning. Jag gick över på andra sidan där vi kommer från. Här är jag. Ropa in det. Här vid bilen. Jättemycket björnar vid bilen. Jättemycket björnar, jättemycket björnar vid bilen. De har inget, de går inte fram och stänger av den. Nej men, ring i frun. Mitt i gamet. Ja, men frågan är om inte
skjuter, annars skjuter inte. Sabba domen och dra. Ja, fan ska vi. Hörru, stanna. Gejser. Kliva av och spräng den där. Eller, kliva av och spräng den. Och så blir vi två igen. De börjar skjuta ändå då. Båda fötterna på backen. Då måste vi backa. Backa. Mm, tomt lyser på oss. Ska vi in igen? Tack! Fick lampa. Oh, jävlar! Är det någon som lyser på oss nu eller tänder de upp bara? Jag vet inte. Jag har tagit bort dem. Vad är framför? Åh, stackaren. Åh, oh, fy fan. Vilken lina. Bra Robin, jävla snyggt. Nej, inte riktigt. Du kan ju vara i det röda fältet också. Det beror på hur man läser dem där, jag är oklar. Nej, 68. 200, 400. Men i kurvan här så är det bara här då. Ja, för den sa söder om kurvan. Sandyta. Så jag vet inte, det är ju en plätt där. Ja, men det är ju där de varit en DP-punkt förut. Den här. Ja. Och det går ju in någonting där. Ja, det är en liten väg där. Ja, det är om vi åker ner dit och de här är kvar här. Vi ska extrakta en låda vi. Ja, DP:n här, har vi tagit den? Vet jag om den är aktiv idag? Nej. Vi hittar den här ner vägen här. Ja. Och sen såg jag på kartan att det är en framme vid toaletterna, Bajamajan, där vi varit påskjuten igår. Ja, de har bytt idag. De brukar kunna göra det, att de flyttar på dagen. Ja. Så ni har tagit den där? Ja, den här är nere i tagen. Ja, men då provar vi att pusha vidare. Ja, tryck framåt nu. Så kommer vi sen. Ja. Nej, han var träffad där, tog den inte. Han var träffad där och healad. Sen kom han på att han prickade där. Åh, hej då. Vi bor inte här heller. Nej. Det är bara för att få upptäcks här. Mm. Det skrek en del i skogen, ja, på den sidan. Ja, vi hörde det. Ja. Jag vet inte om de vek av eller om de tänker fortsätta hit. Mm. Oj. Jävlar. Har du sett min vän? Min fru är borta. Har du sett min hund? Här är bakom dig. You shall be blessed. Oh, thank you. And survive. Your man thank as you well. Very much. I will bless the rain oh. that will fall upon you. Father, I will help. Will I will scare the enemies. You
Are they, our people is also there. I know, but it's black. Okay. It's just bungle trap. Okay. Oh. Toto. Nu kommer de där, ja. Vi ser. Knep igen här på högern. Japp. Knepen framför er på vänster. Ja. Blank fire eller? Ja. I kill. Back to base. Finns det en ficklampa till mig? Hans fack är det. Jag har